Hej mina älskade vänner och välkommen till en quick titt på The Surge 2. Det här är Svampriket och jag heter som vanligt Niklas Sintorn. Det här är, enkelt förklarat, sci-fi Dark Souls. Men med, ja, det är sci-fi Dark Souls i princip. Du springer runt och träffar på svåra fiender och åker på stryk och dör en massa och samlar inte souls men scrap. Aj. Och det börjar bli, det är lite klurigt direkt här. Hoppsan. Jo, så här är det. Första spelet var väl kanske en så här kompetent Dark Souls-klon, kanske man ska kalla det. Men ja, men inte så mycket mer än så. Det här är en jävligt cool introsekvens där du spelade en som en rullstolsburen person som tog ett jobb på ett företag för att få en sån här rig som jag kanske säger att jag har på min karaktär här. Nu dog jag. För att jag inte tittade. Hoppsan. Det är lite buggigt ibland i det här spelet. För att få en sån här rig opererad i sig så att han kunde gå. Liksom. Det var en ganska cool premiss. Så. Och sen så var det liksom typ ja, robotzombies i princip. Här är det istället utomjordingar som har invaderat på något sätt och min karaktär har hamnat i en koma som han vaknar upp ur och märker då att hela stan är överöst av såna här nissar. Oops. Och ja, ska då ta mig någonstans och nu är och försöka lista ut vad det är som har hänt. Jag ska hit bort någonstans. Det ni såg där när jag tryckte på X var att jag, det här spelet handlar mycket om att skjuta av kroppsdelar från folk för att då kan man lära sig att använda deras, eller man kan tillverka deras rustningar kan man säga. Och det gör jag genom att då targeta olika kroppsdelar. Jag hann inte med det här för att det gick så snabbt. Usch, jag gillar inte det här giftet här. Tagit olika kroppsdelar och sedan då Sonika, ja men hugga av dem helt enkelt. Här inne har jag varit. Och i Souls-andan då så finns det en massa olika vägar och det är en massa hemligheter och sådär. Det jag saknar med det här spelet jämfört med ettan var jag tyckte att där fanns det ändå någon slags mystik ungefär som är det jag uppskattar väldigt mycket med Souls-spelen. Att det är liksom lite oklart vad som pågår och sådär. Nu höger jag av en arm här, då får jag upp ja, eftersom jag redan har tillverkat den armen, eller jag har redan schematics för den armen, så får jag istället material när jag hugger av kroppsdelar för att kunna tillverka de här grejerna sen. Det här spelet verkar inte, tvåan verkar inte ha riktigt lika mycket mystik i sig. Hör du? Utan det verkar vara ganska rätt fram. Liksom. Det är de vanliga nissar, vanliga jeppar liksom som, oops, som är här och härjar vad jag har sett på hittills. Jag har bara klarat, jag är ungefär 3 timmar in. Jag har klarat en boss, tagit mig ut ur den. Ur den anstalt som jag var på. Som jag vaknade upp på. I min koma jag vaknade upp i typ fängelse. Åh, gud. Och tagit mig ut. Jag fick ett nytt vapen här. Kolla här. Double duty weapon. Så delar. Åh, kolla här. Det kan vara något att testa. Ja. Som sagt, jag har inte kommit så mycket längre än så. Oj, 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 oj. Ja, jag vevar här. Jag har ingen stamina kvar. Väldigt lite stamina i det här spelet. Det är också väldigt svårt att kolla de här spelen samtidigt som man
wow, samtidigt som man pratar. Men vi får se hur det går. Jag har glömt lite vart jag ska. Här inne är det är hit jag ska egentligen. Jag ville mest ta premissen liksom medan jag snackar lite. Upp, och du har en sköld där, då kan man hålla inne och så gör en sån där. Och stamina slut. Igen. Jag kanske kommer dö igen. Ja. Särskilt eftersom jag inte har någon stamina. Och jag måste dra. Ursäkta mig. Aj, aj, aj. Nu sprang jag rakt in i giftet här. Vi tar oss helt enkelt hit dit jag skulle. Man har som en Estus-flaska. Fast det är då mods, eller vad man ska säga. Amps tror jag det heter, som kan göra olika saker som man kan... Ja, men som man fyller på med batteri helt enkelt. Så här ska vi ta oss in till Seaside Court, som är hit jag ska. Ska söka upp någon slags präst eller något liknande. Så här, entering non-combat zone. Det är väldigt så, det är väldigt liksom analogt så att ja, här är det combat, här är det inte combat, här är det liksom, allting förklaras väldigt mycket så, inte lika så flytande som i Souls-spelen. Vi kan kolla på hur vi levelar här. Det här är lite knöligt. Längst ner till vänster så är det scrap som jag har, det är mina själar. Och lite ovanför det i huvudet där så är det hur mycket som krävs för en level up, och jag kan banka scrap, så jag kan sticka hit, jag kan samla på mig scrap och sticka hit och lägga det i banken och sen sticka ut igen, så jag behöver inte oroa mig för att bli av med det då. Hade inte tillräckligt för en level up, och när man levelar så får man module points som man höjer då health, stamina eller battery efficiency med. Och då får man också, när man får en högre level så får man högre exocore power, vilket är viktigt när man equippar saker, för att all equipment har core power consumption. Så bättre equipment gör kräver mer batteri helt enkelt, eller mer kraft. Och här är då de seten som jag har plockat. Jag har samlat två set som jag har tillverkat, och jag har ett här, saknar jag huvudet och benen. Här, vi kan uppgradera, som sig bör. Jag kanske ska uppgradera den som jag fick nu då precis. Så, det kan vara bra. Det här är mina vapen, det som jag har equippat är här. Eller vapenrustning och såna här amps, eller vad de nu heter. Vi ska kolla vad de heter. Här, gear. Ja, det är som det är. Det är gear helt enkelt. Massa resistance och sånt nere i hörnen här. Implants heter det, tack. Och ju högre level jag är, desto fler implants ska jag ha. Jag har till exempel en som visar hur mycket hälsa en fiende har kvar. Jag har den här som är i healing, och den här som visar vilket håll jag kan blocka attacker från. Det kan vi kolla på sen. Och ja, increase på core power. Ja, lite annat. Det är liksom, ja men det är mods helt enkelt. Så, ja, sånt så. Log, du har uppdrag, sådär. Du har faktiskt en log till skillnad från Souls-spel. Och så lite, ja. Inventory, jag har en drönare som är som min ranged attack, så att säga. Ska vi se, jag är lite osäker på vart det är jag ska. Här finns, ja men här finns affärer och grejer, jag kan köpa lite av varje. Är det upp jag ska kanske? Ja, här är sån tags. What? Come on over and show me. Hi, I'm Mr. Scrappy. You're all in one. I'll scan every audio recording you have and reward you accordingly. Okay. So, what do you? Ja, här tar mina audio logs. I'm surprised you agreed. All you need to do is bring me your audio. Since I'm in a generous mood, I'll compensate you with a. Ja, men jag har ju... Check my audio files då. Ja. Nej. Ja, jag orkar inte prata med dig. Nej, men inte så kul. Här då? Nej. Så det här är så tags. Det är motsvarande meddelanden som man skriver i Souls-spelen, fast det här är med symboler istället. Worship Lord Eli. Hopp.
This is your final chance. Nu blir det lite story här. Kanske lite spårigt, men det här är för typ 3 timmar in i spelet. Så, han heter Judas Iskariot den här. Nej, det var någon annan som heter Judas. I've been taking a lot of lost souls under my wing. My disciple truly. Står lite närmare, vi gick samma. But enough about me. Tell me about yourself. I just broke out of prison. Det är som, ja, manuset känns inte toppen. Alltså, the plane crashed 2 months ago. That's all I know. Nu får ni lite backstory här också. Damn plane came down in the middle of Port Nixon. Almost took out our cathedral. The spark must have guided you to me. I know what a coincidence looks like, and this ain't one. Ooh, where the spark from something like the alpha and omega, the source of everything. The light. Religiösa fanatiker verkar det finnas gott om i det här spelet i alla fall. Just look around you. Its energy surrounds us. Min rig som jag har på mig, det är det man får den i första gången man sätter sig i en sån här stol som jag satt mig in innan. Och man bygger på den liksom med rustning och sådär. Så riggen i exoskelettet ungefär som i, vad heter filmen med Matt Damon, Elysium tror jag. Eller den här Call of Duty Advanced Warfare. Där har jag också ungefär så. Sure, I'd love to. As soon as I can get my mind, a little problem I'm dealing with. Maybe you can help. One good turn deserves another. Got a bit of a family issue going on. My brother, little Johnny, has always been in charge of Port Nixon's streets. After the nanomachines appeared, the outsiders came to drive us away. Our time had come. A real chance to prove our gospel's truth. We won. But Johnny's warped mind wouldn't give up the substance we used to expand our minds and bodies. The blue sparkle. Knarkar de religiösa fanatikerna för att få sina syner nu i en skall. Det känns lite klyschigt det här spelet än så länge. Det här verkar inte ha så jättemycket storymässigt att göra med ettan. Som sagt, jag spelade nästan hela ettan, vill jag minnas. Jag klarade det aldrig. Men här är det ju något utomjordiskt hot som har kommit ner på jorden. Jag har sett lite så här tecken på liksom typ robotar som teleporterar in och försvinner och sånt där. Så det är väl det. Det är väl ditåt det barkar i det här spelet. All I care about are the results. His sinfulness must come to an end. Once and for all. Harbor District. Port Nixon is one of the oldest districts in Jericho. The whole city grew from that area. Nowadays, it's a hotbed for crime and violence. Det känns som att hela stan är en hotbed for crime and violence, av det jag har sett hittills i alla fall. Port Nixon's beacon, it's shining light. We bring hope and optimism. Or at least we did until little Johnny corrupted our holy cause. Yep. May the spark guide you. Okay. Terminal Z import Nixon. Då är det bara att ja, nu är frågan, är det hit jag ska då? Travel to Port Nixon. Ja, men då gör vi väl det helt enkelt. Tycker att vi drar. Det är också det här, det är liksom uppbyggt i banor med laddningszoner och sådär, laddningsskärmar och sånt emellan. Men det verkar finnas gott om anledningar att komma tillbaka till stället sen när man har hittat nya liksom förmågor och sånt där. Så det kommer nog få göra. Ska vi se, här stället har jag inte varit på, så här vet jag inte alls vad som händer. I Sandragsås anda så går man, när man har kommit en bit så låser man upp en genväg tillbaka till där man var. Okej. Audiolog. Play. Evacuate Port Nixon, they said. Use force if necessary. Yeah, right. Det finns gömda hemligheter precis överallt. They killed everyone. I'm the last survivor. But we found something at the harbor. Can we see it? Something big. Something big. 221. And there was a survivor. We lost the girl. Failed our mission. Yep.
Va? Ah, okej, okay, det är någon annan fiendes banner. Jag tror det är så att man kan utmana dem. Vi kan testa. Så att, alltså PvP som i Souls. Vet inte om det... Oh. Om det gjorde någonting, men... Nej. Lyckas inte riktigt. Där jävlarna. Oh. Jag blev elektrifierad. De här fienderna har jag nog inte stött på tidigare. Konstiga små robotar. Metal scrap. Okej. Folk gör kryptiska konstiga meddelanden. Jag förstår ingenting. Typ här. Kan man göra någonting där? Nej. Och hopp. Och hopp. Här sitter ju någon Jeppe här. Jag kan se om vi kan backstabba honom. Nej! Han ville titta på mig av någon anledning. Kolla på mig här då. Någonting här bakom? Nej. Väldigt mycket saker vi gömde bakom lådor i det här spelet. Som här till exempel kommer jag behöva. En lifter hook kommer jag ju få sen då. För visa. Och då är det de här batteriladdningarna som jag har typ laddar ur efter ett tag tror jag. Det är det. Jag förstår inte riktigt hur det... Jag har riktigt inte förstått hur systemet funkar. Så nu har jag inga battery charges left. Så nu har jag nog bara en... Kanske en healing kvar. Come on, just try it. It'll expand your consciousness. Knack! What if there's no going back? Nu låser vi upp en sån. Medway här. Nej, oj! Oj, vad är det här? Who turned the damn power back on? I shut this medbay down for a reason, you good for nothing gas bags. Arg han var. Says who? I'm little Johnny, your frickin' lord and master, said for brains. Once I find you, I'll gouge your eyes out with a rusty spoon. Elak han är. What? Trying to be a wise guy, are you? We'll see how witty you are after I've strangled you with your own vocal cords. Jag tror inte att det är så stämband funkar. Det är den med dig. Ja, titta. Så. Kan vi hoppa in här och banka dem. Scrapsen. Bank. Whoop. Jag har fortfarande inte. Och metal scrap. Som så här Souls-kristaller, vad fan är det man har i Souls. Så, om vi bankat det. Vi kan gå hit, vi kan gå hit. Ja men titta här. Vad fint va? Upp eller hit? Vi går upp. Hopp. Liten hiss. Låter oroväckande här tycker jag. Drug leftovers. Oh, knarkrester. Det kan ju vara bra om man är lite dagen efter och inte orkar fixa någon mat. Nej, okej. Okay, jag kan inte göra det här nu. Oh, springer upp här istället. Jag gillar ju att utforska sånt här i såna här spel. Men här finns det ju massa artificiella jävla hinder. Som hade det här varit ett Souls-spel så behöver man inte... Så det är inte så att man får nya sätt att röra sig runt i världen under spelets gång. Och så kan jag sluta jämföra med Souls-spelen, men det blir ju lätt så när det är liksom sci-fi Souls. Men striderna känns bra i det här. Oavsett vad... I... Wow!
Han blir tokig. Det var de där knarkarna, vän. Oops. Fel knapp. Så. Han var lite läskig. Ja, och här då som en liten, väldigt mycket skräp här, så en liten låda. Pile of metal scrap. Ja, det brukar vara det, de flesta lådor. Jag har inte hittat så mycket intressanta grejer annars. Och en pile of metal scrap. Ja. Oh. Det här ser ju oroväckande ut. Turrets ser ut som. Whoops. Jag kan ju skicka fram min lilla sån här. Kanske. Japp. En drone turret som man då kan använda till att skjuta ner olika saker med. Aj. Varför missar du? Så. Hej. Revenge Enemy har jag för mig innebär att den har dödat någon, så att man får en extra reward om man klarar den. Som i Mordor-spelen, om jag inte minns helt fel. Vi hugger av huvudet på honom, tjoff, så. Så nu fick jag då schematics för det. Ja, men precis, Aspirants headgear. Compare, ser man där. Ja, den är lite bättre än den jag har. Sen kan man crafta sen då. Jag har ingen aning om hur svårighetsgraden är i det här spelet. Jag dog ganska många gånger på första bossen. Eller jag dog ett par gånger på första bossen. Men jag var rätt klantig, så det var inte så. Här får du. If you want to know anything about this bleeding. Ja, kan du ha shortcuts? But if you're a bit of a wuss, just use the ruddy self. Then again, I wouldn't journey in. Ja, orkar inte prata med dig. Okej, det här känns ju farligt, men det är väl bara att gilla läget, va? Wow. Den där känns ju farlig alltså. Oops. Han känns ju arg. Så att jag har ofta problem med att min stamina tar slut alldeles för snabbt. Så, och det är då de delarna man kan hugga av som man får saker av. De är ju där de har rustning dessutom, så blir det svårare att ta mindre skada där. Så där till exempel. Spark Defenders Arm Gear. Nu ska vi se. Där, jag fick lampa. Viktigt att ha. Så, oh. Ja, kan vi testa den också? Äpplar. Ja, det var också en sån. Sån där yxa. Don't get past those soldiers. Let's take the shortcut, okay? I'll go ballistic if I don't get my blue sparkle soon. Blue Sparkle är ett riktigt dåligt namn på drog. Come on, I don't believe in fairy tales. It's true. People just disappear down there. Backstab. I'll be with you all the way. Kom hit då. Jag har inga skott kvar. Där var du, ja. Och där var en till. Och där dog jag. Ja. Det är lite, som sagt. Det här är väldigt mycket Souls, det här spelet. Jag tror inte att... Vi kan se om jag kommer kunna crafta någonting med de tech-scrapen som jag har. Om jag har tur så kanske jag kan. Ja, men kolla här, jag kan bygga
den. Det är olika bonusar för fulla set och så här. Increased attack with wild factor by poison. Så det är ett poison set här då. Reduce duration of poison affliction. Precis, hög poison resistance. Här har vi increased damage and impact wild factor by poison också. Jaha, okej. Eller så kan jag ju välja att uppgradera det jag redan har, fast jag vet inte om jag vill det. För att jag kanske vill göra nya grejer. Jag vill ju ha hela det här setet, men det får jag gå till någon annanstans. Och klara Goliath class. Så Sentinel är då Sentinel är light armor to operator medium, Goliath är heavy. Vi kan göra den här vet ni vad vi gör? Vi gör så här. Jag springer och dödar en fiende. Och så springer och dödar den här tjomen. Oj. Det gick inte bra. Jag tänkte bara att jag skulle snabbt hugga av honom benen, men jag misslyckades. Man får vara lite på tårna när man spelar de här spelen. Okej, på det. Fel håll. Där, left leg. Jag väljer med spaken då. Det här vapnet var inte lika bra på att staggera som det tunga vapen jag använde innan. Men det gick ju bra. Jag gillar ju de här mördar-animationerna, de är lite roliga. Så, schematic unlocked, spark, aspirants, leg gear. Fel håll. Här ska jag vara. Nu ska vi se här. Om vi kan levela. Ja, det kan vi. Det gör vi så här, level up. Plopp, och då blir jag level 30. Jag kan sätta på en till implant slot och jag kan lägga två module points. Jag tror att jag vill lägga dem på hälsa. Så, det är inte konstigt än så. Man har tre grejer att lägga saker på. Till skillnad från Souls-spelen där man ofta har mer. Mm, och vi skulle lägga till ett till implant. Nu fick jag en till slott här. Okej. Stamina regeneration. Reduce rate of energy bar drains. Man kan hålla sig längre. Prevents the decay of one battery. Omnisens av de här konsumerna. Den tar vi. Lite osäker på hur den funkar, men det blir nog bra. Jag ska också fel meny. Jag ska se om kan jag använda. Jag tyckte nog bättre om impact där. Impact 28, impact 22. Vi testar mitt tunga vapen igen. Jag har gillat det tidigare, nämligen. Punk. Det känns som att jag kan göra lite mer skada med den här helt enkelt. Staggera fiender lite så. Hallå, ja. Kom då. Hallå. Kom så. Ugh. Ska inte du komma hit? Nej. Kommer jag till dig då? Kamera. Inte riktigt med eller? Bah. Nu får vi se hur det här går. Hjälp. Ja, jag tror jag hade ett batteri kvar där. Där har vi. Mm, så. Huh. Inte helt lätt. Så. Chopperi. Där. Då har vi armarna upplåsta där. I det sättet.
har vi nog låst upp allt utom body armor där. Och alla har ju inte all rustning så att säga. Så att det är inte alls säkert att... ja, du kan inte få alla rustningsdelar från samma gubbar helt enkelt. Se här, vi kan locka till oss den här. Jo, hörru. Kom hit. Jag förstår jätte... Det verkar funka jättedåligt med det här, hur... Hur... Hur långt man kan skjuta sånt där. Jag förstår aldrig någonting. Pang, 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 pang. Nej. Okej, det gick inget bra. Vi gör ett försök till. Sen får den här quicktiteln vara klar. Jag tänkte att jag var nära en boss eller någonting. Det var jag tydligen inte. Det vet man ju aldrig i de här spelen. Vi kikar en gång till. Också som sagt, väldigt svårt att spela de här spelen och prata om dem samtidigt. Åh hej, åh hej, åh hej, åh hej. Jag har inte riktigt fått häng på det här så. Det, det ska väl gå så småningom. Nu är det. Nu är det bara du och jag. Oj! Oho! Så ja. Alla börjar brinna och försvinner i det här spelet. Jag vet inte riktigt varför. Men det är väl så det funkar. I den här världen. Hej. Oho. Kan jag mjuka upp honom lite? Slog ju lite snabbare än mig, va? Och så stamina. Slut. Hugger jag av kroppen på honom. Smok. Så ja. Får vi den. Så. Kan jag hoppa hit? Kan nog gå ner här, va? Kolla på den här hemliga vägen. Här känns ju livsfarligt, men... Man kan nämligen inte simma, men det är kanske inte konstigt att man har en stor jävla metallrustning på sig. Small piece of scrap, jaha, det var det ja. Small piece of scrap är typ det enda jag hittar. Jag vill hitta någon så här fet rustning eller någonting, men det är väl inte så. Det är väl inte så fashion soul sitt det här spelet kanske. Pew! Ja, det var ju här, det var ju därför man skulle ha gift. Rustningen här är klart ja. Jag tycker inte om giftbanan. Jag gillar inte att giftbanan kommer så tidigt. Den här. Det är ju obligatoriskt i alla sådana här spel. Ja, det här var ju ingen kul. Nej. Usch. Jag går. Jag tar det, den här vägen istället. Som innan. Det är en dude här uppe alltså. Eller är det det? Ja, det var det. Stägra dig din jävel. Du dog va? Ja det gjorde du. Mycket så här dudes som gömmer sig bakom saker. I det här spelet verkar så. Chop. Okej, och en nisse till här. Ja.
Du. Passa dig. Oh, du precis. Här kom du, ja. Det tar vi bara på dina weak spots där du inte har rustning. Så. Man kommer ju in lite i ett groove i det här spelet liksom. Vilket kanske... Aj! Det var någon slags mina det där, ja. Det var inte så snäll, man hoppar på mig. Hopp. Så det. Okej, här vill jag nog inte gå in för att jag kan inte simma. Det är svårt att se vad djupt vattnet är. Jag vill gå det här hållet. Såg det? Jaha, det gjorde inte mig mycket nytta. Upp. Upp här. Vi kör på. Se hur långt vi kommer. 4000 textcrap. Nej, det är vad jag har. Det var inte vad jag fick. Jag kanske inte ska ha ficklampan på. Och bonk. Och här var det lite trevligare att springa när jag inte hade en jävla turret siktandes på mig. Där, ja. Okej, vi springer ner. Jag är lite orolig för att man ska se dåligt och bara springa rakt ner i vattnet. What? Hallå du? My door's open to everyone, sweetheart, but this is outrageous. Looks like I've caught myself a shoplifter. What? Sorry, förlåt. Don't worry about it, sweetheart. I'll just take back what belongs to me. I'm not surprised, though. Not one bit. I hate to let you leave on an empty stomach. If only my cooling chamber was working, I'd take real... Jag ska hämta någonting till din cooling chamber då. Should be easy as pie. Yep. Sure. If someone gave those ruffians on Main Street a taste. Okej, du säljer armor, du säljer smell saver. Okej. Och en sån där. Här behöver jag ett kort. Inga konstigheter. Va? Lät som någon knackade. Gjorde de kanske inte. Fresh meat. Tror det är människokött hon säljer. Jag tror att det är människokött hon säljer. Du. Gidrar inte med mig, va? Här har jag en avstängd hiss som jag inte kan åka med nu. Ja, men då får vi ta oss tillbaka den. Då drar vi väl upp här helt enkelt. Som sagt, det är ju solsikt här. Solscen. Och chop. Jag börjar liksom komma in lite i striderna i det här spelet. Aj du. Vad är det jag skulle hämta till Penny? Då gör vi det. Vi är ju ändå här, menar jag. Penny! Du var här inne. Hej Penny. How's the spare? Here's your spare. Your reward is waiting in the cooling. I'll be with you in a sec. Okej, det här känns så där, va. Welcome to Penny's meat grinder, sweetheart. I've lured you right into my little web. And now it's dinner time.
Jaha. Ja, det var inte så svårt att komma ut där. Då får vi se, vad har du att säga till ditt försvar nu? Oj, jävlar. Ja, just det, jag kan ju skydda mig också. De här pilarna som dyker upp indikerar då vilket håll precis man skyddas sig åt, och då kan man paria helt enkelt för att paria för att få en fet attack. Wait, you're not? She lured me and my boyfriend inside and jag gissar att hon har käkat upp honom. Disemboweled him. Damn bitch said she was gonna keep me for dessert. Inte okej. I suppose. No need. It's what I'm here for. Someone's gotta make up for. Ska jag nu då? Left to go, but maybe. Ja, okej. Prime meat. Jag vet inte fan vad jag ska ha det till. Ah, ja. Kan vi gå in i hennes meat grinder igen då? Nej, det kunde vi inte. Vi ser hur långt vi kommer. Det var väl det här hållet då, va? Bör det ju vara. Upp. Ja, där har någon satt upp sin tag. Genväg kanske. Kan det möjligtvis vara så? Den var knappen var inte på den sidan. Nej. Ja, alla verkar vara religiösa fanatiker i det här spelet. Jag har ingen aning var jag är någonstans. Jag trodde att jag skulle hitta en genväg tillbaka. Det gjorde jag kanske, eller? Jag behöver en sån här EMP-gun också för att kunna... Ja, men nu är vi ju här, va? Här var vi ju innan. Men då var vi. Så om jag springer hit bort så kommer jag helt enkelt till medbayen, för att nu får vi nog stänga ner den här quick tit. De blir inte så quicka, de här tittarna. De blir ganska långa. Vi gör så här. Tjong, så bankar vi den och vi har jättemycket scrap. Så kan vi crafta ett litet gear kanske. Nej, jag levelar istället. Nej, det gör jag inte ens. Jo, det gör jag. Det gör jag. Jag levlar en gång. Så. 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 Och så vill jag uppgradera den. Det kan jag inte. Jag uppgraderar min... min injectable. Så. Det känns bra. Och så... bygger vi ett sånt här... Goliath class set. Så vi kan... det var lite märkligt. Så. Och där. Ja, just det. Jag byggde bara en arm. Så. Då kan vi sätta på oss dem. Det var inte den. Det var den. Den har mer i armor. Mer stamina consumption. Mer stability. Tjoff. Ja, det är en sån tjockis rustning. Och där. Ja, det här är jag. Det här är The Surge 2. Jag tänkte... jag har känt lite både och om det här spelet under tiden jag har... de timmar jag har spelat. Vi får se. Jag kommer fortsätta spela det. Det känns okej. Okay. Jag menar... i brist på andra Souls-spel som släpps nu. Eller Souls-liknande spel så... kan man ju spela det här om man vill. Det finns ute nu på... PC, PS4, Xbox... tror jag, om jag inte har helt fel. Med det så tackar jag för mig och så hörs vi snart igen. Det här är Niklas Sinton på
svampriket. Ha det så himla bra. Så ses vi. Tja då.